som heter Instagram Poetry. Som jag skrev med inspiration från en poet på Instagram. Men jag glömde kolla upp det här med copyright, va? Man får ju inte tonsätta allt. Oops. Så det är jättebra att kolla det innan man ska in i studion till exempel. Bara ett hett tips till er som håller på med musik. Annars kan det bli lite brådis. Och då skriver man i panik texter på, i hotellbarer dagen innan man ska spela in dem. Det verkar också funka för att det består ju nästa låt av. Men man kan ju välja att ta det liksom lite lugnare i livet om man vill. Här kommer Instagram Poetry. Njut. Det finns inget kvar, men du äger inte heller mig. Glöm allt jag sa.